frågor och svar om Downs syndrom med Matilda, Madeleine och Tony. Beror Downs syndrom på en kromosomavvikelse? Ja, tre personer av kromosomen, tukettan. Måste man gå i specialskola om man har Downs syndrom? Man behöver inte gå i en specialskola om man har Downs syndrom. Så alla kan gå i skolan. Jag har studerat till träartesan. Nu jag går i skolan så går jag Gamla Vasa. Är personer med Downs syndrom alltid glada? Nej, det stämmer inte. Ibland kan man också vara ledsen om man är ledsen eller om man är lite nedstämd. Och ibland har man lite humörsvängningar och sådana saker. Jag älskar att vara glad. Men det är svårt att vara arg och ledsen. Är Downs syndrom en sjukdom? Nej. Det är styrka. Downs syndrom är ingen sjukdom. Det är ett helt vanligt handikapp eller funktionsnedsättning. Kan personer med Downs syndrom ha ett gott liv? Ja. Jag jobbar mitt jobb på McDonald's. Ja, man har ett bra liv när man har Downs syndrom. Och alla är värda någonting. Jag älskar mitt liv.